Oj, vilken teknik vi har, det är fantastiskt. Coronaviruset har drabbat 209 länder. Idag på morgonen när jag tog och kollade så var det 1,350,958 som var smittade. 75,897 döda över hela vår värld. I Sverige är det 7,000 och några hundra som är smittade och cirka 500 liv är döda utav denna smitta, virussmittan. I USA är det över 10 000 som har dött utav detta virus. Jag tänkte på Israel. Det var det 9,006 som har blivit drabbade och 59 är bara, men varje liv är värdefullt. Jag tänkte på Pakistan, där det är över 4 000 drabbade och 54 döda. Indien, 4,858 och det är 137 liv som har blivit drabbat. Har Gud sänt det? Har djävulen sänt viruset? Har människan skapat det? Eller är det självförvållat? Ja, det är frågor som vi har svar på. Vi kan få svar på det i Bibeln. Så det är underbart. Men det här skakar ända upp till konungar. Det skakar prins Charles i England. Det skakar premiärminister Boris Johnson. Det skakar fattig eller rik. Det skakar vit eller svart. Det skakar hela världen. Och man frågar efter vad är det som händer. Och då vill jag leda er till de plågorna som var i Gamla testamentet. Ja, då var det så att i Andra Moseboken 7 så kallade Gud Mose och Aaron till att gå upp till farao. Och Mose hade blivit ödmjuk, verkligen ödmjuk efter 40 år. Och nu då så var han färdig för att gå in i den kallelsen. Och då säger jag, men jag kan inte tala. Jag har en tunga så jag kan inte tala. Ja, men jag ska sända dig din bror Aaron. Och Aaron är en symbol, kan vi säga, på den heliga ande. Vi känner det, ja men jag kan inte det här. Jag kan inte det i min egen kraft. Nej, men vi har fått den heliga ande. Och Gud han säger, vad har du i din hand? Jo, han hade en stav. Och Gud sände honom framför till farao. Den andra plågan var paddorna. Sedan var det myggen. Sen var det flugorna. Sen var det boskapspesten. Sen var det bölderna, haglet. Och det var gräshoppor. Och det var mörkret. Och sedan var det allt förstfött som skulle dö. Och allt det här jag pratar om är i Andra Moseboken 7 och upp till den elfte kapitlet, Andra Moseboken från 7 till 11, där vi ser att Gud lät dessa plågor komma till Egypten. Och då ska du veta att emellan Josef och Moses, det var det 300 år. Så att, för att gå tillbaka ännu mer, så vet att Gud skapade himmel och jord, man och kvinna, Adam och Eva, för 6000 år sedan. Och sen kan du tänka dig, här i Bibeln, bara några, det här lilla som vi ser här, är 2000 år. Abraham kom, Isak, Jakob, och Jakob, Josef. Josef blev sänd till, alltså blev såld ut till Egypten. Och där var Josef i, alltså Egypten, såld ut av sina bröder. Och mellan Josef och Moses, där var det 300 år. Så när Israels folk i slaveriet ropade till sin Herre och Gud, och ropade därför de var i slaveri, så då skakades allting. Så Gud han lyssnade på dem och han utvalde Mose för att komma dit. Och så dessa plågor då gjorde att farao till slut fick släppa folket. Och han släppte dem inte förrän det var
ända uppe till förstfött, alltså upp i kungahuset. Och jag tänkte på det idag när vi tittade på rapporter, att det var ett spädbarn på Akademiska sjukhuset i Uppsala som hade corona. Det var en 28-åring som hade coronaviruset. De sa på Aktuellt igår, så sa de att vi är drabbade av att det är så många unga människor som är i intensivvård. Och det här är alltså inte bara de äldre, utan det drabbar hela vårt land och hela vår värld. Och vad är det då Gud är ute efter? Jo, Gud är ute efter att vi ska böja oss ner inför honom och tillbedja honom från vår synd, från vår skuld. Men nu var det så här att i Israel, förstår du, de hade varit så länge i Egypten att de hade också börjat att tillbedja. Israel är en bild på församlingen, kan man säga. De hade börjat att tillbedja de egyptiska avgudarna. Så att och det är precis vad som har hänt idag. Församlingen har börjat att tillbedja andra gudar än Herren Gud. Man har börjat att låta världen komma in i församlingen istället för att församlingen skulle påverka världen. Så därför så skakar Gud både världen och församlingen. Och då kan vi säga det att Gud, han har skakat för varför? Jo, han har det varit uppenbart. Bara i år är det 10 miljoner bebisar som är aborterade över vår värld. Det är homosexualitet, en skam för Guds skapelseordning. Det är så fru, allt detta ser Gud. Jesus, hjälp henne. Gud ser alltihopa detta. Hjälp henne. Och han kan icke se det mer, utan nu skakar han. Han har skakat förr, digerdöden och många olika pester över vår historia. Och vad är då grejen? Jo, släpp mitt folk. Börja igen och ropa till mig. Och andra krönikeboken som vi var inne på där. Andra krönikeboken 7. Där det står att om Guds folk omvänder sig. Om vi omvänder oss. Så ska Gud hela vårt land. Och jag tänker på president Trump. Vad är det de gör? Jo, de börjar ropa till Gud. Och det är vårt motto, det är våran önskan att våran statsminister Stefan Löfven, att våran kung i vårt land skulle säga, nu måste vi börja be till Gud här. Landet är drabbat, vi vet inte vad som händer, vi måste böja oss och be till Gud. Vet du den, jag vet inte, Oskar, Andre i kungahuset, han hade bönemöte där i kungahuset. Kristendom, Sverige har varit ett kristet land i 1000 år och så ska förbli. Vi måste tillbaka till våra rötter, vi måste tillbaka och få kristendom in i skolorna. Unga människor idag vet inte vem Jesus är. Vi är ett missionsland, vi är 10 miljoner. Men det är kanske cirka 200 000 som är troende i Sverige. Medan att det finns kanske mer än 1 miljon muslimer i detta landet. Man har öppnat upp för andra avgudar. Och man säger också att valet 2022 så ska det bli ett politiskt parti där muslimerna får råda. Man har börjat att tillbe de andra gudar. Och detta vill... Alltså det står inte Gud ut med. Han säger jag vill skaka hela världen för att att frälsa så många som det bara går. Och därför är den här kanalen, kanal 10 i Sverige. Man kunde sagt mycket mer om dessa plågor. Därför att det var en del av första plågorna där, så gjorde också Egypten. Häxkraft genom så gjorde de samma sak. Men sen när vi kommer längre fram där så åtskilde Gud. Gud åtskilde. Det var ljust i Gosen. Det var, även om det var mörkt i Egypten, så var det ljust i Gosen. Och han gjorde åtskillnad.
Och sen förde han alltihopa fram till påsken. Där Gud sa att om ni tar blodet från ett får eller från ett lamm, så ska ni smörja blodet på dörrpostlarna. Och om ni går in där med hela familjen, så kommer dödsängeln och går förbi. Det finns bara en sak i Sverige som kan rädda detta landet. Det är Jesus. Och det är tid för media. Aldrig har det rört sig så mycket. Den första gången jag hade detta med media var 1972. Ja, just det. 1972. Jag kanske liksom nästan såg den situationen som det var här, fast jag såg också att det var publik. Men jag bara säger detta. Media, det är vår tid nu. Kanal 10, Asien, Sverige, kanal 10, Norge. Det är våran tid nu. Det är vi här som liksom har det i denna tiden. Vi har svaret, vi virar inte runt. Vi vet det att Psaltaren 91, vi kan bedja om beskydd. Vi vet det att i Jesu namn, vi tror, vi helgar oss. Vi tror att Jesus förlåter oss all vår synd, så vi är under blodet. Och då tror vi på Guds välsignelse. Så vi vill uppmuntra verkligen, och speciellt dig som inte har någonsin lyft på luren. Vi har en stapel här rätt så snart som vi ska visa. Och vi tror Gud för 300 000. Det är ju egentligen spåpotatis vad egentligen hur många miljoner vi skulle behöva ha. Men nu är medias tid. Det är nu du kan sitta hemma och titta på predikan den ena efter den andra. Kanal 10, Sverige, Asien, Norge och hela detta. Det är pastor Börje och Britt och pastor Börje och Britt Claesson har varit grundare för. Och de har blivit skakade på alla håll och kanter. Skulle du vilja vara med? Lyft luren och säga, ja, nu förstår jag att det är allvar i den här tiden. Det står att människor är rädda för döden. Du behöver nämligen inte vara rädd för döden om du har tron på Jesus Kristus. Gud välsigne dig, och vi kommer strax tillbaka. Amen. Nu kommer sång och musik.